Sofia Wistam tillbaka med Naked Attraktion, kyliga utmaningen för männen som tittarna inte får veta. Omtalade dejtingprogrammet Naked Attraktion Sverige är tillbaka. Nu avslöjar programledaren Sofia Wistam vad tittarna inte fick veta, trots att showen annars visar upp allt. Det blev en utmaning kan man väl säga för de manliga deltagarna, säger hon till Nöjeslivet. På tisdagen hade Kanal 5:s omtalade dejtingprogram Naked Attraktion Sverige premiär för den nyinspelade, andra säsongen. Vid 22-tiden kunde tv-tittarna se kärlekstörstande människor i kanalen, helt nakna. Före dess att den nya satsningen var sjösatt, beskrevs den på följande vis av Kanal 5, här hoppar vi över den krångliga, och ibland vilseledande, vägen genom dejtinggapar och redigerade bilder. Istället börjar vi där vissa dejter slutar, med den nakna sanningen. I fjol fick programmet ta emot både ris och ros, och nu är det alltså tillbaka med en ny omgång. Nöjeslivet mötte programledaren Sofia Wistam före sändningsstart. Då var hon förväntansfull inför att få visa upp resultatet för tittarna, eftersom hon menar att denna omgång hade mer av allt. Det blev en sjukt bra säsong. Jag är nästan helt chockad över hur mycket attraktion det blev. För förra säsongen skulle jag säga att det blev brist på det, säger Sofia Wistam till Nöjeslivet. Hon fortsätter. Jag träffade alla paren efter, de väljer ju varandra, går ut och sen träffar jag dem efteråt. Och alla fick någon slags kemi. Antingen på vänskapsplan, eller hångel eller mer. Sen får vi se om det håller i längden. Det blev en riktigt bra säsong. Jag är sån sucker för fina bröst. Eller fina kroppar som signalerar att det här är. Jag tycker det är så tokigt med alla ungar som bara ser retuscherade eller Kardashian-kroppar. Samtidigt berättar Wistam att det uppstod en stor utmaning för deltagarna mitt under inspelningarna, som skedde i vintras. Det var en utmaning för det var väldigt kallt. Det var mitt under köldknäppen. Vi spelade in i en stor hangar och det var sjukt kallt där, vilket blev en utmaning kan man väl säga för de manliga deltagarna, haha, säger Wistam och fortsätter. Tjejer vill inte ha bastubröst, det är ett nytt uttryck jag lärt mig. För då blir de sladdriga. De vill ha det lite kallt. Så de blir nöjda. Hon hoppas att tittarna ska bli överraskade av slutvalen. Nu ska jag inte gå händelserna i förväg men det blir lite spektakulära val som man kanske inte kunde tro att det skulle bli, säger Wistam. Vi har ett gay nu, ett mixby, ett snäppet äldre. Men då är väl äldre runt 45 om jag kommer ihåg rätt. Är det svårare att få med dem som är äldre än 45 i programmet? Nej alltså när jag skulle göra det här, min mamma sa så här, men gud, synd att jag inte är singel. Var det självklart för dig att tacka ja till en ny säsong? Ja, kanske för att de tar ens program under ens vingar liksom. Men det går inte att jämföra Naked Attraktion med Sofias änglar för mig. Sofias änglar till exempel är ju ett stort och viktigt program på många plan. Naked Attraktion är mer ett hantverk som jag kan se att jag är en person som gör det bra för att jag har lite distans, min ålder och mitt kön som passar bra i den rollen. Jag känner att jag kan göra ett bra jobb där, men det är inte ett så viktigt program som Sofias änglar.